Ja, så här ser omslaget på den nya tidskriften Sans ut. I det senaste numret så vill man diskutera kvinnoförtryck. Och omslaget visar alltså en kvinna i burka med texten En gud för kvinnor. Och det här har fått Helle Kleinpress i Svenska kyrkan att gå i taket. Välkommen hit. Och välkommen också Christer Sturmark som är ansvarig utgivare för den här tidningen. Ja, varför är du så upprörd, Helle Klein? Jag är upprörd. Jag har konstaterat att det är rätt så typiskt nu att när sekularisterna håller på att diskutera religion så är det alltid rädslan för islam som man tar fram. Och att premiärnumret av Sans just pryds av en kvinna i burka som liksom det mest flagranta uttrycket då för kvinnoförtryck. Alltså det blir en rätt så grov generalisering och det finns ibland också en islamofob undertext tycker jag i den sekularistiska debatten idag. Måste man läsa in islamofobi när man ser en sån här bild? Man måste inte läsa in någonting, men jag tror att om man ser på den senaste tidens debatter som humanisterna varit inne i så har det ofta rört sig om att piska upp en sorts rädsla för islam och också väldigt ofta generalisering. Man drar ju aldrig fram någon sund muslim eller feministteologi inom islam eller den typen, utan det är bara den ena delen av islam, nämligen den skrämmande delen. Det tycker jag är islamofobt. Varför ser omslaget ut som det gör, Christer Sturmark? Den här tidskriften, i synnerhet det här temanumret, handlar om förtrycket av kvinnor, kränkningarna av mänskliga rättigheter, kvinnors mänskliga rättigheter, i de stora världsreligionernas namn. Inte minst kristendom, judendom och islam. Vi skriver om ortodoxa judiska sedlighetspolisen som misshandlar kvinnor i Israel. Vi skriver om alla de kvinnor som tvingas till illegala, farliga aborter i katolska länder. 100 000 dör varje år för att de förvägras rätten till abort. Och vi skriver om de kvinnor som kränks av sharia-lagar i islamistiska länder. Men hur... Jag tycker det gör mig uppriktigt ledsen att Helle försöker så att säga förminska och marginalisera den här viktiga idédebatten, till och med sjukdomstämplaren med beteckning islamofobi. Det är en kränkning mot de här kvinnorna och förtrycket mot dem. Fast det är ju just problemet med er att det är ni som på något sätt förminskar det till att göra det till något essentiellt religiöst. Man måste absolut diskutera förtryck här i världen. Jag har ägnat hela min 20 år av mitt liv i politiska journalistiken som just har handlat om att avslöja och diskutera olika förtryck. Men att se det, att reducera det till bara någonting, att religionen är upphov till allt ont, det blir väldigt konstigt. Men Helle Klein, kan man inte med en viss fog alltså ifrågasätta kvinnans roll inom islam? Man kan ifrågasätta kvinnans roll i politiken, i religionen, i kulturen, i vetenskapen. Absolut, det finns patriarkala ordningar som måste avslöjas och det finns absolut i islam. Men det är i dagens läge, när man i land efter land i Europa nu får islamofoba stämningar, främlingsfientlighet. Vi hade Jimmy Åkesson satt här i en kyrka i Stockholm igår kväll och bara öste ur sig den där liksom varningen för islamiseringen i Sverige. Då tycker jag, när man går ut med ett första nummer så här, så tycker jag att man är ute och fiskar i farliga grumliga vatten. Alltså, hur ser du på den risken att ni späder på främlingsfientlighet då? För det första så är det inte humanisterna som är ute i den här tidningen utan Fri Tanke Förlag. Men gör det skillnad i sak? Ja, det gör skillnad i sak därför att det är ingen som påstår att religionen är upphov till allt ont. Varken Fri Tanke Förlag eller humanisterna påstår det. Det Helle säger är ungefär som att säga att Amnesty ska sluta kritisera politiskt förtryck därför att det faktiskt finns politiska regimer som inte förtrycker människor. Det är ju fullständigt absurt. Men vi kritiserar kvinnoförtrycket som sanktioneras av religion. Men tycker du att islam förtrycker kvinnan? Sharia-lagar förtrycker kvinnor i de fall som de tillämpas på ett förtryckande sätt, vilket sker runt om i stora delar av världen. Liksom katolska länder förtrycker kvinnor i stora delar av världen. Och att inte se det och liksom kalla det för något extremistiskt, då har man inte riktigt sett sig om i världen. Fast vem är det som inte ser det, Christer? Alltså, det är det som blir så absurt. Alltså, det jag är ute efter är att jag tror att vi behöver allianser mellan människor för mänskliga rättigheter. Precis, då behöver vi allianser mellan troende, icke-troende, mellan kristna, judar, muslimer, mellan ateister och... På den punkten är vi helt överens, Helle. Men därför borde du bejaka att, speciellt med tanke på att det finns främlingsfientliga krafter som försöker dra växlar på religionskritik, så borde du bejaka att det finns en sekulär, humanistisk, antirasistisk röst i den här tidningen som för den här debatten och den här idékritiken. Jag har aldrig ifrågasatt rösten, men jag tror att ni är ute och fiskar i grumligt vatten. Du sjukdomstämplar den. Och tyvärr tror jag, Helle, att du går främlingsfientliga krafters ärenden på
det här sättet. Fast för att det försöker... snarare ni som gör det. Men Helle Klein, om kvinnor förtrycks i religionens namn, det kan vara islam, det kan vara andra religioner också, men ska inte det upp på bordet då? Absolut. Mm. Och är det något som jag också ägnar mig åt alla år, så är det ju det. Jag har varit en av de stora förespråkarna för till exempel att homosexuella ska få gifta sig i kyrkan och drivit väldigt hårt den frågan. Så det ska absolut det också. Ja, bra. Mm. Men det ni aldrig lyfter fram är ju de positiva sidorna av religion. Och då blir det är som att säga till Amnesty att de ska tala om politiskt fungerande system. Jo, vi ägnar oss åt att diskutera det kvinnoförtryck i det här numret som sanktioneras av religionen. Men problemet är att ni polariserar. Så ni vill bara hitta den fundamentalistiska delen av religionen. Vi andra som inte står för den, vi blir betraktade som att icke riktigt religiösa eller sådär. Helle, och det föder ju i sig en sorts fundamentalism. Men du glömmer en viktig sak. Du representerar en mycket modern liberal teologi som är en ytterlighetstolkning av kristendomen. Du menar att det som är mainstream i Svenska kyrkan det är en ytterlighetstolkning. Svenska kyrkans tolkning av kristendomen är en ytterlighetstolkning. Se dig om lite i världen. Åk till El Salvador där kvinnor fängslas för att de genomgått en illegal abort. Nicaragua, Chile och så vidare. Jag kan också se på Nicaragua och Chile där befrielsteologin har stått oerhört mycket mot det amerikanska och det imperialistiska förtrycket. Av det här. Där faktiskt religionen Christer Sturmark, kunde ni ha gjort på ett annat sätt för att undvika den här typen av reaktioner? Det här är ju en extremt illustrativ symbol av utplånandet av kvinnans identitet genom att tvinga in henne. Men den här visar ju vi i våra nyhetsinslag när vi rapporterar för Afghanistan också till exempel. Men det är intressanta, och då kan man ta själva frågan om symbolen, där du ju också pratade om att kläderna blir symbol för förtryck. Det här handlar om kanske att det finns några hundra på sin höjd i Sverige som bär burka. Men se det om i världen heller. Ja, men nu pratar jag om Sverige. Och ni skriver inte om Sverige. Nej, men ni lever och verkar i Sverige. Vi skriver om kvinnoförtrycket i världen. Punkt? Det finns väldigt mycket som är symboliskt för patriarkalt förtryck. Vad är det som ska förbjudas? Hur kan man i ett liberalt, sekulärt samhälle tycka att man ska förbjuda klädedräkter? Ja, det finns faktiskt diskussioner i den tidningen om att man inför burkaförbud. Vi har aldrig någonsin sagt att det ska förbjudas. Får jag bara fast det är väldigt många som anser det. Inte. Men Christer, du kan inte bara blunda för denna debatt som pågår i land efter land i Europa. Nu tror jag att man inför förbud mot kläder. Nu måste jag bryta er. Det är väldigt svårt att bryta er faktiskt. Men det är intressant att lyssna på er. Det pågår en diskussion på Newsmill om det här också, där du uppmanar Christer Sturmark att sansa sig, herr Sturmark. Nej, på Segerås media. Helles kritik är sanslös, skulle jag vilja säga, i bokstavlig mening. Den går Sverigedemokraternas ärenden och den kollektiviserar och generaliserar muslimer. Det får man inte göra. Ja, det är precis det som humanisterna gör. Det är ni som är ute och fiskar i främlingsfientliga vatten. Tack ska ni ha bägge två för att ni kom.